Vilken kväll! Alltså, jag tycker alla är så bra. Så man är typ glad för allas skull, för det första. Och sen så är man superglad för liksom, Lance och Lin, att typ Kristin kunde fixa det med hennes skada. Alltså, och så är man skitledsen att Robin och Sigrid åkte för dem, är så himla roliga att hänga med. Och sen stod vi på trappan och det var fruktansvärt. Alltså, är det första gången ni står på trappan? Ja. Hur var det? Det var vidare. Ja, men... det var alla, alltså jag tyckte så, mitt liv bara flashback. Alltså man bara, vad är det som händer? Nära döden upplevelse. Ja, vi bara gick mot vår begravning. Klädde oss i svart. Vi var redo. Nej, men det var fruktansvärt. Vi känner verkligen att vi har mer att ge. Och vi tränar väldigt, väldigt mycket för att vara kvar. Och det här är askul. Så vi vill verkligen ha så här, fan vi vill till final ju. Absolut. Alltså vi är så redo nu. Vi ska bara typ gå typ härifrån till träningssalen typ, och börja träna för nästa vecka. För att bara, vi vill mer. Alltså, vi vill inte stå på den här trappan igen.